Vi säger hej! God morgon och välkomna till en ny Miami-vlogg från mig och Kim! Tough love guys. Okej, välkomna till en ny vlogg. Det här är dagens outfit. Vi ska precis gå och käka lite brunch. Oj, det är jättemörkt, vänta lite. Det här är min outfit från dagen. Eller från dagen, för dagen. Älskar den här toppen. Jättegulligt med kjolen till. Min rosa väska och sen ska jag även ha mina Prada sandaler. Jag tycker att det här känns väldigt Miami Vice. Ni vet så här, i alla filmer som finns ute. Ser ni att jag blev lite brun? Jag har absolut bränt mig här också, som ni ser. Ja. Mitt pigment, som ni vet när jag fallit mig ett tag, är ju inte det bästa, så att säga. Men jag känner att jag har fått lite färg och det känns helt otroligt. Jag tänkte berätta lite dagens planer. Alltså det är så varmt idag, hörni. Det är liksom 28 grader, UV-index 10. Så att jag kommer inte kunna sola förrän typ klockan 3 i eftermiddag, för att annars kommer jag burn my ass. Och det vill vi inte göra. Alltså literally, jag brände upp mitt ass igår. När jag satt på restaurang igår så brände hela min rumpa. Det känns som att någon hade tänt eld på den, för att den var så bränd. Hade det här inte varit på YouTube så hade jag självklart lyft upp min kjol och visat mina röda skinkor. Men sen är vi ju på YouTube, vilket jag ibland kan glömma. Så jag tror att vi skippar den flashningen helt enkelt. Okej, så nu är klockan 11:30 och jag och Faye ska på brunch slash lunch på ett ställe som vi hette Malibu Farm innan, som jag älskade. Men de har bytt om och rebrandat sig nu till någonting som heter Café Social, tror jag. Så det ska bli jättegott, det ligger precis i vattnet. Locationen är magisk. Det ligger vid ett hotell som också där Nobu ligger. Om ni har sett Keeping Up with the Kardashians så är ju alltid de på Nobu, så att säga. Och när alla sugar daddy ska ta sina sugar babies så går de till Nobu. Har man ju hört, så att säga. Sen ikväll så ska vi på en middag som heter Biblo. Och grejen att jag vet inte om det är samma, men det finns en restaurang i Marbella som jag tycker är, alltså, har fantastiskt god mat. Och den heter också Biblo. Så jag hoppas att det är samma. Men vi får se helt enkelt ikväll. Jag har massa roliga outfits som jag har tänkt på mig idag. Men innan vi drar på lunch slash brunch så tänkte jag klippa in några klipp ifrån igår. När vi var på middag. Och det var så trevligt. Men jag vloggar inte under dagen för vi låg bara sola. Men här kommer de klippen ifrån middagen. Wow. Kolla mitt kvällssällskap. Vilken. Wow. Nej men alltså wow. Kolla där, fick hon på mig själv. Vilken outfit. Super last minute fit, but that's awful sometimes. The shoes are awful. Nej, the shoes are not awful. Like, platforms. Like, wow. Det är jättefint. Nu ser vi på middag. Jag visar min outfit sen, men det här är en liten preview. Så får ni se sen. Jag lovar att visa outfiten den här gången. Men nu ska vi på middag på ett ställe som heter Bacan, som är mexikansk. Det kommer bli så gott. Jag är så taggad och jättehungrig. Så häng med! Det heter Bacan och det är mexikanskt. Så det är Faye som har bestämt att vi ska äta. Och det ser fett nice ut, ser ni? Det ser ut som en liten semester vacation mitt i Miami, vilket det är. Här har vi Faye, hennes lovely outfit. Jag är glad att jag har fått min outfit. Sexy girl. Och nu ska jag äta, jag är hungrig. Vi har fått vårt bord, vi sitter här. Oh, thank you so much. Jag har beställt in en passionfrukt margarita. För det är semester. Sen har vi lite fin ambiance här. Vi var så gullig, hon bara, jag väljer restaurangerna på grund av ambiance. Det tyckte jag var så gullig. Men det är gott också. Ja, och det är gott. Mexikanskt idag, så det är nice. Vi åt ju typ ish
asiatiskt att jag säger igår, men det var det inte. Det var ju typ Mediterranean igår. Och var de varma? Fisk som är varma. Kolla, vi smakar taste. Det är perfekt guacamole. Här har vi beställt in tostadas de atún. Lite tuna, vad heter det? På samma tror jag crisps, men de ser jättegoda. Här är mina som jag har beställt. Jag har beställt små tacos med pulled pork som heter fried dessutom. Avokado, cilantro, lite lime. Det ser svingott ut. Guacamole var grym. Det där är Fejs kompis kommer hit. Så det är hennes mat, står det. Hon är lite sen. Men det är okej. Jag och Fej gillar inte människor som är sena, men det är okej. Vi försöker hålla vår energi bra här. Och här är Fejs som, vad tar du för någonting? Chilean Caesar. Oh wow. Yum. Alltså den här tacosen som är typ pulled pork fast med lite friterad avokado och typ, jag vet inte, koriander på. Alltså, oh my god vad gott det var. Alltså ni förstår inte. This is Amy, Faye's best friend. So they always look like a cute little couple. Do you want to tell us what the dessert is tonight? Oh, so it's kind of like a Swedish risgrynsgröt, basically. I think it's Colombian. Oh, wow. And then I ordered some churros, and then we are gonna share some. It looks amazing. It's coming slowly but surely. När vi ändå pratar lite om outfits och kläder, och ni såg även min outfit igår som jag älskade, den färgen var magisk, och den här outfiten, outfits in general, så vill jag berätta för er att den här videon är i samarbete med Styles. Och för er som inte vet vad Styles är, så är det en app som är fokuserad på mode, outfits, allt sånt där. Så är helt enkelt en modeapp. Jag tycker att appen är genialisk för att man kan gå in, det ser ut lite som Pinterest/Instagram, men det är bara massa bilder på olika outfits. Det kan vara close-ups, det kan vara bara på ansiktet liksom, med man ser glasögon eller smycken, man ser långt ifrån outfitbilder. Alltså det är en så cool app för att få inspiration till sina egna outfits, och man kan hjärta och även se vart kläderna är ifrån. Så även om till exempel jag har ett konto på Styles, och även om alla kläder som bilder som jag lagt upp på de kläderna inte finns, så finns det alltså liknande plagg som jag har taggat i mina bilder. Så både min outfit som jag hade igår och outfiten jag hade idag, och massa andra outfits som ni ser på den här screen recordingen som jag klipper in här, finns på Styles, där ni kan se helt enkelt vart mina kläder kommer ifrån. Ni kan få lite inspiration. Jag får jättemycket inspiration. Jag går in och hjärtar och gillar. Men för att ladda hem appen och för att kunna använda appen, så måste man ha en inbjudningskod. Och jag har en inbjudningskod till er som är LOU22. L-O-U 22. Så ni kan alltså ladda hem appen, skriva in koden, och då är ni officiellt med appen. Och då kan man liksom gå in och gilla, man kan även se vad andra gillar, vilket jag tycker är en så bra funktion. För till exempel på Instagram, till exempel Matilda Djerf, som många älskar, tycker om hennes stil jättemycket. Hon är så casual men lyckas alltid få det ganska chic. Jag hade gärna vilja se vad hon gillar, eller vad andra människor som man ser upp till eller tycker är grymma på sociala medier, se vad de gillar och vad de får inspiration av. Det kan man inte se på Instagram till exempel, men på Styles så kan man se vad andra personer har gillat. Och det tycker jag är så bra. Jag tycker att konceptet på den här appen är grym. Så jag tycker verkligen att om ni är intresserade i mode, ni vill få inspiration, ni vill följa andra människor, hjärta, gilla, bara få allmänt stilinspiration, då tycker jag verkligen att ni ska ladda hem Styles. Men nu tycker jag att vi drar på brunch/lunch. Restaurangen vi ska till att äta brunch/lunch nu ligger i det här hotellet, och det är så fint. Det är verkligen så här, ni vet, old school Miami, lite Miami Vice. Även Nobu som alla kändisar går och käkar på ligger här. Inte att vi ska dit nu, men det är ett så fräscht hotell.
Alltså utsikten från borden är liksom helt magisk. Det är liksom klarblå himmel, så fint väder, alla här är nice. Alla här är nice. Menyn är svin nice. Och jag brukar alltid kolla deras Instagram för att se lite vad som ser gott ut. Och den här hade de på Malibu Farm innan också. Den här pizzan är en avokadopizza med ricotta, jalapeno och honey. Så den ser jag, alltså den ser så god ut, jag är sugen på den. Sen kan jag också tänka mig typ en Caesar om de har det. Men alltså, ni ser ju hur trevligt det här ser ut. Mums. Första beställningen, jag och Faye ska dela på en acai. Det ser väldigt gott ut faktiskt. Det är dragon fruit, mango, kiwi, banan, granola och acai. Mums. Och a beautiful, beautiful view. Can I make picture? No, thank you. You okay? Yes. You sure? Yes, thank you. Han bara, nej jag vill inte. Jag vet. Skålar vi bara. Green juice och jag tog en freshly squeezed watermelon. Skål. Skål. Fy fan vad god. Du måste smaka, vi byter. Alltså det var inte watermelon i en drink. Oj, det var mycket godare. Fan, jag hatar det när man beställer in fel och så är det godare. Här är min ricotta avokadopizza, Fays avokadotoast och acai. Mm. Okej, hörni, jag ville bara visa er snart min lilla outfit för idag. Jag kommer tagga allting jag har i Styles-appen. Så ladda hem appen och ha koden LU22 så blir ni inbjudna till appen. Och där kommer ni se vart min outfit är ifrån. Den här är en liten overview. Jag älskar ryggen på den här toppen. Och det här var min lilla brunch outfit. Nu ska vi hem och sola och sen ska vi ikväll på middag på restaurang som heter Biblo. Så det blir kul, häng med. Okej, jag och Faye kom precis hem. Vi är helt utslagna. Vi skulle gå ut sola. Och Faye fick gå ut och känna temperaturen. Och det går inte, alltså det är för varmt. Det är alldeles varmt. Jag vet att jag kommer se ut som en röd räka. Jag har by the way satt på mig ett linne med min kjol istället för den där toppen. För att det var lite för varmt faktiskt. Så att vi ska typ plugga lite nu. Och sen gå ut sola, kanske klockan tre. När man inte bränns som en räka på stekpannan helt enkelt. Så att det ska vi göra nu. Second coffee of the day. Jag bad Faye filma för jag såg literally gjorde en coffee-dans. Jag bara, fast ni förstår inte, det här är mitt liv. Det här är mitt liv. En iskaffe när det är 28 grader. Jag väntar fortfarande på att UV-index ska gå ner lite så att jag inte bränner mig. Men först, iskaffe. Nu njuter vi av livet. Tjena i vloggen! Jag står här och gör i ordning mig lite. Vi ska ju som sagt på middag på Biblos och det är ju inte samma som i Marbella by the way. Jag kollade upp det. Men det finns en restaurang nämligen i Marbella som ligger vid Puente Romano. Som har jättegod, som också heter Biblo om jag inte är helt ute och cyklar. Men jag är taggad på att vi ska fixa oss lite. Vi låg och solade nu och lyssnade på min och Tilles gamla podd. Som vi hade flera år tillbaka. Och alltså herregud vad jag skäms när jag lyssnar på den podden. För att, alltså vi hade verkligen inga filter och min och Tildes Stockholmsdialekt at that time, jag vet inte vad fan som hände. Jag satt på riktigt och bara, ja, och sen var jag på den festen och man bara, men alltså jag fick säga, hela min kropp skakar i dom. Jag kände bara, nej, varför? Och jag kommer liksom inte ihåg att på den tiden, alltså på den tiden, men det är ändå några år sedan, då kommer jag ihåg att jag och Tilde tyckte liksom att inte alls att vi var väldigt öppna liksom, men vi tänkte inte på att vi sa så här var för ute, alltså sa för mycket grejer, men ja. Så att Faye och jag satt bara och skrattade och jag cringeade som fan. Men det är lugnt. Jag ska ha en jättefin vit klänning som jag är så taggad på att ta på mig. Och jag älskar ni vet att ljusa upp ögonen med glittermaskara. Oj vad jag har bränt mig. Oj, jag kommer verkligen ha två olika shades på min kropp. Jag åker i alla fall tillbaka till New York på tisdag. Och det ska bli så nice för att när vi kommer tillbaka är det vår. Och den 30 mars fyller Estelle år. Så då ska vi ha lunch med klackar och klänning på The Boathouse. Ni vet som där Sex and the City, när de hamnar i vattnet vid den här restaurangen vid Central Park. Där ska vi ha lunch. Och jag har velat ha en vinlunch där ända sedan jag flyttade till New York, sen har det bara aldrig blivit av. Så ja. Sjukt har jag på det. Jag känner också för att jag vill dejta lite. Det är så här,
vårpersonligheten kommer fram. När man blir sugen på att gå på lite dates and enjoy. Det var så kul när jag och tjejerna var på Pastis för några veckor sedan. Så att vi åt och sen helt plötsligt kommer det in en kille med en bricka med shots. Och vi bara, men vi har inte beställt de här. Och han bara, it's from the man in the bar. Så vänder vi om och så vinkar en kille. Och han träffade jag på Gaspol. Han fick en kyss på Gaspol till och med. Men då hade han skickat dem till oss, vilket var så gulligt. Sen efter det så säger han, sa han till mig, det här är en typisk amerikansk grej. Då säger han att han ska åka till Vail, som är en skidort här i USA. Och att han har bokat hotell och allting och att han vill att jag ska åka med honom till Vail. Och jag bara, bror, jag kände inte ens dig. Alltså fattar ni, jag träffade honom en gång på en klubb och han fick en kyss. Och då antog han att jag vill åka med honom till Vail. För han skulle lära sig att åka skidor. Då så ville han att jag skulle sitta där vid fireplacen med honom. Jag kan ju bara säga att jag tackade nej så ni inte tror att jag åkte till Vail. För det gjorde jag inte. Men det är en sån där typisk amerikansk grej, killar typ genom att när de flörtar människor så ska de säga att I'll fly you there, att de ska liksom köpa flygbiljetter till en. Vilket är typ så märkligt, för det hade aldrig hänt i Sverige, att man bara, du, jag ska åka till Åre över helgen, jag kan köpa flygbiljetter till dig, vill hänga med? Det är verkligen så här speciellt. Okej, men hörni, jag ska sminka mig lite så kan vi höras när jag har sminkat klart mig. Hej snygging! Hej älskling. Var ska vi nu? Vi ska till Pibrus. Ja, och äta mat. Du har inte heller varit där. Jag har varit där för det är Amys favoritrestaurang. Hon som vi var med igår på. Ja, som ni såg. Men hon drack lite för mycket på hennes födelsedag så vi behövde lämna innan vi kunde äta. Åh nej, va? Åh nej! Åh nej! Jo, och det är ganska svårt att få reservations, men... Och vi, du lyckades, alltså, Faye lyckades finessa. Det ska bli bra. Jag är taggad för att det är väldigt nice restaurang. Ja, du ser inte ens bränt ut, för Faye brändes lite i ansiktet. Nu ser du bara jättefräsch ut. Ja, aloe vera. Aloe vera. Faye tar alltid så här, hon klipper sin aloe vera buske. Busk. Det kan plantan. Ja, och sätter på ansiktet. Fresh och jag har bränt mina tuttar. Så att, det ser ni här, absolut. Och jävlar vad jag bränt mig. Men vi är taggade på maten, ni ska fänga med. Jag älskar Faye's outfit. Jag ska försöka filma den sen. She look fab. Och jag har bara en lång vit klänning, jag ser lite som en mermaid. Ja, en prinsessa. Jag ramar mig också som mermaid för att det går inte att gå med den. Men det blir jättebra. Classy girl. Classy. Vår killkompis pappa äger det här hotellet. Det heter Juan. Och där var vi på middag en gång. Vi hade mås middag. Det var jättetrevligt. Förlåt hörni, det är det hotellet, inte det här hotellet. Jag var lite virrig, men det är det där hotellet. Så det var där vi åt middag och det var faktiskt... Oh, no, oh, no. Oh, no. Det kommer ifrån, tänker jag inte säga. Ni får gå in och kolla färgstater. Glöm inte min goda i klackarna. Den här väskan. Glöm inte min invite code LU22. Så får ni se vart mina looks ifrån. Och där ni kan få inspiration till andra looks. Nu ska vi äta här. Wow, this looks great. Det ser superfint ut. Så nice. Gud vad snygg du är. Det är helt sjukt. Alltså kolla hur fint det är här nu. Så fint. Ja, vi är på ovanvåningen. De har typ två våningar och en outside area. Men vi ska kolla på menyn. Se vad som faller oss i smaken. Kanske en drink på det. Vem vet, jag är ju ändå på semester. Gissa vems födelsedag det är idag. Fint, då skulle våga vårda idag. Bara, du vet så skriver jag in att det är din födelsedag idag. Så då har vi firat varandras födelsedag. Birthday weekend. Ja. Okej, vi har beställt in, min drink. Smakar literally som en tequila soda med, jag vet inte vad det var. Food coloring. Inte jättegott faktiskt. Rödbetsjuice var lite... Men det smakar inte rödbeta, de har liksom, det är liksom ingen redbeet alls. Men det var väldigt vackert. Och fis, alltså kolla vilka fis of art drinkarna är. Fis var jättegott, så jag kände på återigen att jag beställde fel juice på lunchen och fel drink på restaurangen. Så det går inte skiträtt mig. Men vi har beställt att vi ska äta. Så vi ska äta en black truffle rice med crème fraîche och mushrooms. Vi ska äta en side med crispy hand rolled couscous med cream corns och halloumi. Sen ska vi äta... Han gubben bredvid, han verkligen, du ger honom en show.
Okej, fortsätt, sorry. Nej, men de pratar ingenting, det är det värsta jag vet att man sitter och lever kvar på det. Jag vet, säkert, men de är typ obekväm, det känns som att de bara lyssnar på oss liksom. Men tydligt. De har inte sagt ett ord när de kom hit. Jo, det har de. Har de det? Ja, det har de. De pratar väldigt tyst. Jag skriker, vad bra kontrast. Ja, verkligen. Och sen ska vi ha en dumplings med Turkish mountain dumplings med äggblad, yoghurt, sås och molasses. Molasses, menar du? Ja, ja. Oh my goodness. Oh my goodness. Och sen ska vi ha en sallad som är baby jam med chickpea falafel. Green goddess dressing of goat cheese. Bra jobbat, tjejen! Nu har jag tagit på mat. Och det här ska bli jättegott. Jag känner att jag har en man som spelar för det, så jag tänker säga hej då nu. Hej då! Okej, hörni, vi har fått in vår första baby gem salad. Alltså falafeln, alltså jag vet inte om ni ser, det är den minsta lilla falafeln, den är så söt. Vad är det med goat cheese? Ja. Den ser god ut, men det känns som en sån sallad, vet, som alltid då lägger det på toppen och sen under är det liksom. Ja, det är jättetort. Ja. Vi återkommer hur det är. Det sjukaste är, hörni, att den här salladen var faktiskt jättegod. Alltså goat cheesen var så god, eller bra kvalitet. Falafeln var så god för den var så liten. Här har vi fått in dumplings. Nej, dumplings, sorry. Och couscous med någon sås. Det är halloumi. Åh, det är halloumi i. Alltså gud vad gott. Och Fia då fått en sjal, hon frös lite. Hon frågade om en filt. Hon fick en sjal. Jättesexigt. Och nu sa vi att vi ser ett jättelångt bord som är där. Obviously har ju någon reserverat det här bordet. Så då tänker vi att vi hoppas att det är ett stort killgäng som säger kom och sätt er. Och vi säger absolut. Så det är det, det, är det vi tänker. Det sista vi har beställt in är en truffle rice med, är det chickpeas? Ja. Och creme fraiche. Vi hoppas, och mushrooms, vi hoppas att den inte är torr. Vad tycker du om maten än så länge? Det är min favorit. Det är din favorit. Det är, min favorit. Och den var jättegod. Och det var jättegod. Allting var så gott. Men det hade varit. Ja. Hey, hur känner du angående att det är en baby shower istället för en massa boys? No expectation. Alltså det är literally en baby shower och paret anlänt. Vi hade liksom höga förväntningar om att det skulle vara världens största killing. Men the vision of life is even better. Ja, grattis er paret. Okej, det måste bara säga en sak. Du vet det bordet bakom dig som jag sa kan vara killar. Det är literally bara gamlingar som kommer dit. Ja, det är så trevligt. Ja, så vi har ett bord som är en baby shower. Och bakom oss har vi gamlingar. Det gick åt helvete för oss igen. Vi hade en dejt här. En dejt här. Det finns liksom inte en man så långt ögat kan nå. Thank you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Louise! Happy birthday to you! Make a wish! Alltså jag filmar så dåligt i början! Den på Mila. Det är såhär. Åh jävlar. Ja. Men vi sa det, Mila by the way är typ en av de bästa restauranger jag äter på in hela min. Det är min favoritrestaurang so far. Ja. Alltså bättre än alla restauranger jag äter på in i Mila. Och den här maten idag, jättegod. Mexikanska restaurangen igår också jättegod. Det var bara jävligt god mat. Alltså brunchen idag var så. Happy birthday. Thank you. Det här är restaurangen på kvällen. Kolla hur mysigt det är. Så här under palmträden, så mysigt. Sen satt vi där på andra våningen, så det är så mysigt. Come here if you want to. Okej, hörni, här är One. Och vi ska gå upp till deras rooftop och ta en drink, tänkte vi. Innan vi ska hem. Kanske emellan om vi ska ut, vi vet inte vi ska ut än. Men, ta en drink och det blir kul, så häng med. Alltså, otroligt trevlig design på det här stället måste jag säga. Alltså, otroligt trevligt. Wowza. So nice. Okej, hörni. Det här är min sista outfit i dagen efter. Vi tog bara en drink på One och sen så gick vi inte ut. Vilket var typ ganska skönt. Och det här är, vi ska gå och handla lite. Så vi ska handla lite vad vi vill äta för middag ikväll. Vad vi vill äta nu lite till lunch.
Och den är också lankad. Det också finns på min styles, på styles appen, på min profil. Så om ni använder koden LU22 så kan ni få en inbjudningskod. Och då kan ni få vara med på appen. Och så kan vi alla inspireras av varandras stil. Men tusen tack för att ni tittar på den här vloggen. Vi ses i nästa vlogg som jag tror blir sista med mig i vloggen. Men jag hoppas att ni har gillat den. Jag är jättetacksam för att ni tittar. Och vi ses i nästa. Puss och kram!